Vi ska prata om det tema som vi har valt den här veckan, nämligen abort 2019. Och under arbetet med att förbereda det här temat så har vi märkt att det upprör väldigt mycket, många känslor. Det är väldigt svårt, har det varit, att få eh, kvinnor och ännu svårare män att prata om att de har gjort abort trots att vi har haft fri abort så länge. Det här är en laddad fråga. Och Allra mest laddat är ju den här, som vi har kallat den, tunna linjen som går vid vecka 22 ungefär. Alltså en sena abort där det krävs väldigt speciella tillstånd. Och också den vecka där man nu, med den teknik som finns, kan rädda liv. Och då har jag bjudit in Hugo Lagerkrans, senior professor i barnmedicin vid Karolinska institutet. Och du är också en av dem man brukar prata med om neonatala barn det vill säga de som föds väldigt tidigt och Mia Alberg som är ordförande i Barnmorskeförbundet. Vi har suttit här lite grann och pratat innan om den här väldigt tunna linjen. Vi ska väl tydligt säga att det är oerhört få aborter som görs då av medicinska skäl. Barnet är svårt skadat ofta, eller? Ja, det, är väl knappt, det är väl ungefär hundra. Och... De flesta är det ju på grund av svåra missbildningar. Ja. Sen kan det vara att mamman riskerar att drabbas. Och så Det rör sig om tiotal då, som det är sociala fall. Och Det kan ju vara så att det är en väldigt ung mamma. Och Jag kan mm. tänka mig också sån här att det kan vara Muslimska tjejer då som eh, väntar med aborten. Då finns ju hotet från hedersmord och allt sånt där med mm. också. Så att det är väldigt, eh, väldigt eh, viktiga, eller starka, eh, star starka indikationer. Som för det avgör. Är det här svårt för personalen, de här sakerna? Nej, inte om du har en, en utbildad personal som gör det som vet precis vad man ska göra. Det är klart att det är en massa situationer inom vården som vi gör som som kan vara svårt på olika sätt. Men här är det ju personal som är hängiven, som är välutbildad och som vill arbeta med den här och tycker att det är en viktig uppgift att hjälpa kvinnor i den här svåra situationen. Mm. Och Då är det ju den här... Det vi talar om nu är ju just de sena aborterna som ändå har varit... Den etiska diskussionen har rörts väldigt mycket där ja. kring dem. Mm. Då tänker jag så här, när man är barnmorska så är man ju både en som ska se till att barn föds och samtidigt så assisterar man ju eller är med vid en abort, även en sån här sen abort. Mm. Är, är det här någonting man pratar om? Ja, det gör man absolut i barnmorskekåren. Det som vi är utbildade till det är att bistå kvinnan under hennes... Vi kallar det för hennes reproduktiva livscykel, alltså i olika delar i livet. från en ung flicka till en, till en åldrande kvinna. Och Det finns en massa olika saker som man behöver hjälp med som kvinna Under det som har med din fertilitet att göra. Och Där har vi utbildning. Och det, Där ingår abortvård i Sverige för svenska barnmorskor som något helt självklart. Då är det så att den en bort i den här vecka 21 plus 6 brukar man säga, där absolut gränsen går... Ja. Då är det som en förlossning. Ja, precis. Man, vi säger att man, det är en avbruten graviditet, mm. men, men det sker ju precis på samma sätt. att Man ser till att livmodern stöter ut graviditeten, och det gör ju ont och sker på samma sätt. Så att man behöver ha de här barnmorska kunskaperna om hur man smärtlindrar, hur man tar hand om en kvinna mm. och hur man tar hand om fostret sen efteråt mm. för att det ska bli så bra som möjligt för kvinnan. Och På den avdelning där du har varit mycket där man numera kan rädda liv väldigt tidigt neonatala, som man säger, de som föds alldeles för tidigt då är det också så att man numera kan rädda barn vid vecka 22. Ja. Men det är också diskutabelt. Vi är väldigt aktiva i Sverige, proaktiva. I andra länder så sätter man ju gränsen lite högre, 23 24 veckor. Men vad jag menar är att vid 22 veckor, den här sena aborten att de barnen de har, ingen, de har inget jag ännu. De har inte kopplat upp sig till hjärnbarken. Så att säga. Så att de kan inte vara medvetna om smärta eller eh, det de ser och hör, utan de reagerar mer eller mindre reflexmässigt. Utan först efter 24-25 veckor då kan man få en lite kontakt med det här tidfödda födda barnet och se att det här är kanske ett jag. Och då menar jag, men nu måste man ha en viss felmarginal. Men Så ändå att 23... räddar man barn för tidigt födda barn ja, Man måste barn ju ha en viss eh, felmarginal, men jag menar att... Eh, Eh, vi, ja, det har blivit mycket det här att mirakelbebisar och eh, man där lite med troféer. Men det är ju väldigt olyckligt. De här 22 veckor det är ju då som 10 tiotal barn eh, per år. Och det är ju väldigt få, de som, kanske en av tio, som då utvecklas eh, någorlunda hyggligt. De andra får ju svåra handikapp, synsvårigheter lungsjukdomar, eh, kognitiva problem. Tycker du att den gränsen är felaktigt satt? 22 veckor. Mm. Nej, jag tycker att det är en väldigt bra gräns jag tycker att socialministern har gjort rätt att behålla det. för det, det, Vi måste ha mm. en viss eh, felmarginal. Men sen menar jag då att, att de här riktigt små då, de... de eh, de har ännu inte utvecklats så ett jag. De kan inte riktigt Nej. behandla en person. Men jag tycker inte riktigt man ska behandla dem som äldre barn eller vuxna. Mm. Det här, vi pratade innan, när vi satte igång, här att det här är känsligt. Du sa att vi kommer säkert få kommentarer kring det här. Mm. Det utnyttjas av abortmotståndarna mm. väldigt mycket just mm. den här diskussionen mm. vi har nu. Mm. Ändå är det viktig att föra, annars blir den liksom, som att man inte får prata om det. Mm. Hur tänker du på det här abortmotståndet som ju växer? Inte minst i USA och finns också såna tendenser i Europa. Ja, jag tycker att vi ska tänka på att det inte är en självklarhet att vi har de här rättigheterna i Sverige och att det faktiskt finns krafter som vill förändra det. Och därför är det så viktigt för mig som Barnmorskeförbundets ordförande att hela tiden delta i debatten, oavsett vad det innebär. För att vi kan aldrig liksom lugna oss kring det här och, tro att, och ta den för självklar för det finns massor med starka krafter idag som tycker att svenska bortlag är så pass generös så att man vill gå in och försöka förändra den. I vissa stater i USA, i Alabama, är det förbjudet, och sen är det... Från sex veckor förbjudet, och vi har 18 som ja, är fria ja, ja, ja. bort. i alltså, andra stater så har de, tillåter de abort mycket senare än vad vi gör ja, i Sverige. Ja, USA så det är ju blandning. väldigt olika. Mm. Mm. Men, men, och Det man måste komma ihåg när vi pratar om det här det är att kvinnor är fullständigt kapabla att ta viktiga, avgörande beslut i sina liv och att bli mamma, bli förälder kanske alldeles för tidigt, eller om du lever på ett sätt så där du inte klarar av ditt barn, eller du tar beslutet att det är ett barn som inte... har... Det beslutet måste man respektera. Eller att det är svårt missbildat. Eller att det är svårt missbildat. Och du, du kanske vill ha ett barn så att du vill kunna bli gravid och föda ett friskt barn så fort som möjligt. Vi måste hela tiden utgå ifrån att kvinnor kan ta de här väldigt och viktiga besluten. Men en ja. foster kan ju inte, är ju ingen person för mm. 22–23 eh, veckor. Den har, ingen den har ingen själ, helt enkelt. Och då accepterar vi ju, så att, säga, vi accepterar ju att avbryta graviditeten tidigt, med vidare. Och sen så, och senare. Det, det, först kanske efter 24–25 veckor då är fostret så pass moget att då måste det få så att säga, respekt. Mm. Men innan dess så tycker jag att det är kvinnans... Då är fostret en del av kvinnan, och då är det är kvinnans rättigheter. som i första hand gäller. Mm. Ja, Jag håller med. Hugo. Och det här med skam och skuld skulle jag vilja mm. prata om. att Vi är på väg i någonting bra, där vi börjar prata om det här. Och Vi ska liksom stötta alla kvinnor att lyfta bort den här skammen. Så att, att ha inslag där vi pratar om kvinnors rättigheter... och, och försöka, Det är precis som det diskuteras med förlossningsskador. Har ju också blivit att man börjar prata om det och lyfter bort skammen. Ja, som har varit så tabu också. Ja. Hur går det då? Du sa att det är som en förlossning. Ja. Och det, jag kan tänka mig att man behöver mycket stöd i en ja. sån situation. Ja. Som kvinna. Enormt mycket stöd. Och man stöd. också, förmodligen. Om ja, men precis. För att, eh... Vad jag, hur hanterar man ja, men först det fostret? Kvinnas... Kallar du det foster eller barn? Vi kallar den avbruten graviditet. Ja. Det som är, först så får kvinnan de olika mediciner som gör att limoden stöter ut graviditeten. Och sen så, jag har själv inte arbetat med det här rent kliniskt men jag har pratat med barnmorskor som, som har jobbat med det under många många många, många år. Och det jag hör när jag pratar med dem det är att de är oerhört kompetenta att läsa av kvinnan, vad hon är i, för mm. att man kan ju vara väldigt... På väldigt, må väldigt olika i den här situationen och vilja ha det på olika sätt. Men eh, graviteten stöts ut, och sen tar man hand om det här på ett speciellt sätt som vi vet ska vara det bästa. Och det finns skrivet tydligt hur man ska göra. och Sen kommer barnmorskan att liksom känna av och prata med kvinnan så att det blir så som hon vill. efteråt. Och, så ser man till och När att du säger ta hand om, så finns det ett sätt att ta hand om det på? På ett värdigt sätt. Är Precis, det så? värdigt sätt. Mm. Och Sen så ser man ju till att moderkakan kommer ut, att kvinnan inte blöder att hon inte har ont, mm. att allting blir så friskt och normalt som mm. möjligt. Är du förvånad över att det väcker så starka känslor just när man pratar om abort? överhuvudtaget? Nej, det är jag inte. Det är ju väldigt mycket, har ju också varit mycket diskussion om de här extremt för tidigt födda barnen, mm. hur långt man ska gå. Mm. Och jag, hur långt ska man gå, tycker du? Ja, alltså, Jag tycker så att när man har utvecklat ett medvetande, man kan liksom känna smärta och så vidare, då, då ska man satsa på barnet. Men det är väldigt svårt att säga en tidsgräns. Det är lite olyckligt. där. Men, men det har ju blivit en tidsgräns. Ja, men jag skulle säga 23–24 veckor. Och där mm. Ofta är det svårt för den här den doktorn som står där på sjukhusen jour, mm. att bestämma sig om barnet är vitalt. Men då menar jag att, att är det så att barn, Då kan man ju aktivt, aktivt ta hand om barnet. Men är det så att barnet utvecklar då en svår hjärnskada, då måste man kunna avbryta behandling och erbjuda så kallad comfort care. Att man lägger barnet vid sidan om. Det får värme och smärtlindring och så vidare men man är inte aktiv med intensivvård. Man, man upplever eller ser inte till att barnet nej, men sen, överlever också, med hjälp av teknik? Ska man nej, uttrycka det så? Ja. Ja, alltså, vad jag menar, det gäller bäst intresse av barnet. Barnets, eh, ja, man kan leva ett lyckligt liv så att säga, om man har ett funktionshinder men är funktionshindret eller han så jättesvårt så att, säga, så att barnet kommer att bli olyckligt, då kan man ju tveka. Kan man avgöra sånt? Nej, det är svårt. Det är det. Men, men, men jag tror att vi är frågor. bättre på att, att göra det. Vi kommer få nya metoder att titta på hjärnan. Mm. Och sen vill jag också säga en sak till. att Vi är väldigt duktiga på intensivvård de här extremt födda barn. Men sen släpper vi dem mm. och bryr sig inte om dem särskilt mycket. Mm. Och sen kommer de till skolan och har all världens problem. Och lärarna vet inte om det. Och vad jag menar är vad forskningen skulle satsa på nu det är kanske inte att äh, satsa, gå längre ner utan det är framförallt att göra interventionsstudier. Att se till att den här ny, nyföräldervården blir så bra som möjligt med känguruvård och att föräldrarna engageras. Mm. Och det visar sig ha en viss effekt. Vi, vi har väl inte lyckats ännu men på sikt tror jag att man skulle kunna göra mycket mer för de här extremt för barnen. Hur, hur, mycket, hur många diskussioner har man över gränserna? här? Där är de här? Gränsen som vi pratar om. Jo, men Det som har hänt nu efter det här fallet som, som drog igång hela den här debatten... Ja, då måste igen. vi referera till vad det är för det fall. fallet. när En neonatolog blev tillkallad. En läkare efter en, från en avdelning med för tidigt födda. Ja, eh, efter en abort, och så blev det all men, men Vänta, vi måste ju se att tittarna äh, förstår. Den läkaren upplevde att hon skulle rädda äh, livet på det här... Precis, Abortera. på den här avbrutna graviditeten. Ja, mm. exakt. Och, och försökte göra medial... det? Försökte, och det gick inte. Mm. Eh, och gick ut medialt med det här, och det här drog upp mm. eh, en kraftig debatt. Och vad vi gjorde då, Svenska barnmorskeförbundet tillsammans med Svensk förening för obstetrik och gynekologi och eh, Neonatologförbundet, alltså de tre som arbetar med abortvård eller för tidig mm. födsel, och kom överens om att abort i en vårdkedja, där neonatologerna inte, har, eh, inte behövs utan att vara fräck för att det är en avbruten graviditet, för tidig födsel det är ett vårdspår där man hanterar graviditeten och förlossningen helt annorlunda. Där Neonatologerna är helt avgörande. Mm. Och Det var viktigt att komma överens om det. Och Sen har vi också tagit fram dokument där man väldigt tydligt beskriver god vård i samband med abort. Mm. Så att vi ska göra på samma sätt i Sverige, och de som arbetar med det här ska göra det på rätt sätt. Har du varit med och blivit kallad på det sättet under din tid som läkare? Nej, aldrig. Nej, För det är otroligt är ovanligt. ovanligt. Ja, så det ja. försöker vi förhindra att det händer mm. igen, mm. så att det inte blir förvirring. För Det är obehagligt för alla, mm. inte minst för kvinnan, men för alla för inblandade. Också. Ja. Ja. Det, det här är ju ett fall som har väckt uppmärksamhet men det är också så att ni, det är många som har tagit avstånd från det här även från de som jobbar med 900 Ja, absolut. Nej, det är ju mm. helt fel handläggning. Så att det är säga. Helt fel handläggning. Ja. Det här är en viktig fråga och det kommer säkert bli diskussioner igen. För Det finns många som tycker olika i den här frågan. Men Jag är väldigt glad att ni kom hit och pratade om det här. Även om vi ska betona ännu en gång att det här är väldigt sällsynt, en procent. Och de aborter som görs så här sent, då måste man ha tillstånd från Socialstyrelsen och då måste det vara tydliga skäl för det. Tack för att ni kom. Tack.